sent på kvällen 20:11 klockan direkt avgörande match mellan Rosa laget och Vasastan i Svarta. Och på tavlan 1-0 till Vasastan för målvakten Martin Jakobsson. Det är laget just nu ur turneringen. Jens Samuelsson. Lukas Åhman, lagkapten i Vasastan. Peter Lindahl. Som utsikt eller något annat, så det är skräll här. Just Johansson som vräks över ända. Vi får frispark. Bernt Gustafsson kommer. Han går till ingenting. Det är Kaja Nilsson. Ligger upp bollen. Dribblar. Spelar vidare. Super spike försök. Thomas Johansson. Han har skjutit bollen. Thomas Johansson. Thomas Johansson. Kvittering för Rosa laget och målet gjordes som sagt av Thomas Johansson. Jag återkommer.